Du har förstått också när jag läste intervju med dig tidigare så gillar du att dra lite roliga historier då och då, eller? Stämmer det, eller är det så här? Jag vet inte vad du har fått ifrån. Eller dåliga historier. Ja, de kallar dem. Men det är ju för att den generationen som vi har haft, jag tror att det var Henrik Rydström och den här som pratade om det. Jag är uppväxt med Hasse och Tage. Riktig humor. Det är riktig humor. Ja. Den här generationen är uppväxt med en annan typ av humor. Det är klart att varje generation har sin typ av humor. Så att det blir en liten krock där ibland. Dagens ungdom, de vet inte vad de... Ja, de är präglade av den tidsandan. Det finns inget rätt och fel. Men Hasse och Tage din, har du någon favorit då, eller något sånt där? Nej, alltså alla de här Lindemännen, Hasse och Tage har gjort det fantastiskt bra. Ja. Brukar du dra några skämt själv för spelarna eller? Nej. Eller för någon annan? Nej, jag har slutat. Du har slutat? Ja, de förstår inte.